Det har blivit dags för frågestund. Ledamöter som får ordet har rätt till en fråga på längst en minut med ett svar från statsrådet på längst en minut. En eventuell kompletterande fråga och svar får ta längst en halv minut. Frågor och svar tas från talarstolarna framför podiet. När frågeställaren får ordet meddelar jag även vem som blir nästa frågeställare. Den ledamoten ska då göra sig redo. Platsen här framme är avsatt för den väntande ledamoten. En fråga ska vara av övergripande allmänpolitiskt slag. Förlåt mig. Eller avse ett ämne som faller inom statsrådens ansvarsområde och rör dennes tjänstutövning. Idag är det 25 ledamöter som anmält att de vill ställa frågor. För att så många som möjligt ska hinna få ställa sina frågor kommer jag därför inte att tillåta kompletterande frågor efter de 8 första frågeställarna. Jag ber alla deltagare att respektera talartiderna. Därmed vill jag hälsa statsråden välkomna. Frågor besvaras idag av miljö- och klimatminister Isabella Lövin, Miljöpartiet, statsrådet Åsa Lindhagen, Miljöpartiet, statsrådet Anna Hallberg, Socialdemokraterna och statsrådet Lena Micko, Socialdemokraterna. Miljö- och klimatminister Isabella Lövin besvarar såväl allmänpolitiska frågor som frågor inom sitt eget ansvarsområde. Ordet går först till Maria Stockhaus, Moderaterna, och jag får be frågeställare nummer 2, Sven-Olof Sällström, Sverigedemokraterna, göra sig redo. Herr talman, jag har en fråga till miljö- och klimatministern. Flyget är en av de branscher som har drabbats hårdast av coronakrisen. Enligt Swedavia har antalet flygningar på deras flygplatser minskat med 98%. Bra flyg är under rekonstruktion och SAS har varslat 5 000 personer om uppsägning. Flygbolagen behöver stöd. När regeringen till slut bestämde sig för att stötta en krisande flygbransch var stödet som vanligt för litet och för sent. Hela inrikesflyget i södra Sverige utlämnades i stödpaketet. Flyget behöver stöd nu men också tydliga besked om framtiden. Regeringen är dock allt annat än tydlig i den här frågan. Miljö- och klimatministern var ute i Aftonbladet och säger att regeringen ska villkora stödet till flyget med klimatkrav. Någon dag senare säger infrastrukturministern i DN att det inte är aktuellt att ställa klimatkrav som villkor för stöd. En regering, två ministrar och två olika besked. Med anledning av det så har jag två frågor. Vem ska flygbranschen lita på? Miljö- och klimatministern eller infrastrukturministern? Den andra frågan, anser miljö- och klimatministern att regeringen ger flygbranschen tydliga besked? Tack. Miljö- och klimatminister Isabella Lövin, Miljöpartiet. Tack herr talman och tack Maria Stockhaus för frågan. Och det är riktigt att flygbranschen har drabbats väldigt hårt av coronakrisen naturligtvis. Nu står i princip alla flyg som skulle gå utrikes på marken, inte bara i Sverige utan i hela världen. Regeringen har gått in med kreditgarantier på 5 miljarder till flygbranschen som är väldigt förstås nödvändigt för att man ska kunna upprätthålla det som är samhällsviktig infrastruktur för framtiden. Vi har också upphandlat trafik till ett fåtal destinationer som till Gotland och till Norrland. När det gäller de tidningsrubriker som Maria Stockhaus refererar till så skulle jag uppmana ledamoten att läsa lite noggrannare i intervjuerna. För det handlar ju om de stöd som vi redan har gett där vi har också sagt att flygbranschen måste långsiktigt leva upp till klimatkraven. Men kommande krav, det är någonting som vi kommer att få diskutera i framtiden. Tack, Maria Stockhaus. Tack herr talman. Jag kan lova miljö- och klimatministern att jag läste båda artiklarna väldigt noga och det var väldigt tydligt att det var två helt olika besked som gavs. Redan före corona så hade Arlanda på kort tid förlorat 11 långlinjer och flera regionala flygplatser kämpar för sin överlevnad. Det finns mycket som händer när det gäller omställning till eldrift och biodrivmedel som ger möjlighet för svenska inrikesflyget att utvecklas till ett fossilfritt föredöme för hela världen. Flygbranschen behöver tydliga besked framåt och min fråga är egentligen mer allmän. Hur ser regeringen egentligen på flygets framtid? För i dagsläget så känns det allt annat än säkert. Tack. Miljö- och klimatministern. Ja, tack herr talman. Jag skulle säga att i dagsläget så är det väldigt mycket om framtiden som är osäkert och vi vet ingenting om när coronapandemin kommer att upphöra eller hur möjligheten att resa över världen kommer att vara då. Vi kommer att behöva flyget i framtiden och från regeringens sida har vi varit väldigt tydliga med att flyget ska också vara med och ställa om så att vi klarar klimatmålen men också att vi ska vara ledande. Sverige ska ta på sig ledartröjan för att se till så att flyget ska bli ett föredöme för resten av världen i klimatomställningen.
Tack. Nästa frågeställare är Sven-Olof Sällström, Sverigedemokraterna. Därefter Helena Wilhelmsson, Centerpartiet. Tack, herr talman. Och min fråga går till miljö- och klimatminister Lövin. En snuvig, ensamstående småbarnsmamma med dålig ekonomi som jobbar hemtjänst och går till jobbet ändå. Orolig med en klump i magen. Pressad för att regeringen lurade henne om den slopade karensdagen. En timanställd utrikesfödd kvinna som städade på hotell och som inte var med i A-kassan. Hon har redan fått sluta på grund av covid-19 och får nöja sig med den mycket lägre grundersättningen i A-kassan. De som får sparken längre fram i sommar och de som klarar regeringens nya medlemskrav på 3 månader, de får dubbel så mycket ersättning. När jag frågade statsminister för en månad sedan så angav han att det var rimligt med en inträdesbiljett till A-kassan. För hotell och restaurang är den inträdesbiljetten ungefär 400 kronor nu för att få dubbel så mycket i A-kassa i kanske 1 år. Det är inte rimligt någonstans. Så vad är den egentliga orsaken? Och när ska regeringen införa löftet om slopad karensdag? Tack. Tack, miljö- och klimatministern. Tack, herr talman, och tack Sven-Olof Sällström för frågan. Det är helt uppenbart att coronakrisen har blottat stora klyftor i vårt samhälle. Och där finns det en klyfta mellan de som har en fast anställning och de som inte har det. Och jag ser ju verkligen när vi ska dra lärdom av den här krisen att vi behöver också uppmärksamma de som går på osäkra timanställningar och inte minst också de som är egenanställda och egna företagare. Nu har regeringen gjort väldigt kraftfulla insatser för att stödja samhället så att vi ska klara den här övergången. Och vi har gjort förbättringar i A-kassan och vi har också tillfälligt gjort att man ska kunna få bli medlem mycket snabbare än vad man tidigare kunde, vilket är en förutsättning också för att kunna driva arbetstagares villkor på ett bättre sätt om man också går med i en fackförening. Därmed inte sagt att man måste gå med i en fackförening för att vara med i A-kassan. Men det här är en viktig tack. Fråga som ni lyfter. Sven-Olof Sällström. Tack, herr talman. Tack, ministern. För mig är det uppenbart varför regeringen inte gjorde rimligast att helt slopade medlemskraven i A-kassan. Och det är för att LO-förbunden just ska kunna använda det här för att rekrytera till sina medlemsförbund, till facket. Något som de enligt lagen om arbetslöshetskassan inte får göra, de bryter mot lagen. Något som vissa LO-förbund gör ändå enligt inspektionen för arbetslöshetskassorna. Regeringen offrar därmed de svagaste på arbetsmarknaden för LOs medlemsrekrytering. Här har ju Miljöpartiet och samarbetspartierna möjlighet att sätta ner foten och förändra detta och ställa sig på den svaga sidan. När slopar ni karensdagen? När tar ni bort medlemskravet? Tack. Tack, miljö- och klimatministern. Tack, herr talman. Ja, det här är ju väldigt viktigt att man ska kunna följa Folkhälsomyndighetens och regeringens väldigt starka rekommendation. Har man minsta symptom så ska man kunna stanna hemma och man ska heller inte drabbas ekonomiskt av detta. Nu tittar ju regeringen på olika sätt att stödja de som har det svagaste i samhället när det gäller hur man ska klara hyran, hur man ska klara sitt uppehälle under den här krisen. Och jag vill försäkra om att vi kommer göra vad vi kan för att ingen ska behöva lida i för att man är fattig i den här krisen. Tack. Helena Wilhelmsson, Centerpartiet. Därefter Karin Rågsjö, Vänsterpartiet. Tack, talman. Min fråga riktar sig till jämställdhetsminister Åsa Lindhagen. För en tid sedan så släpptes en rapport med namnet Ett år med unga relationer. Det är en sajt som fokuserar på just våld bland unga. Det är ju så att våld i nära relationer börjar ju sällan med att oftast mannen då helt plötsligt börjar slå i vuxna år, utan det börjar ju när man är yngre. Alltså måste vi, för att nå det sjätte jämställdhetspolitiska målet, att mäns våld mot kvinnor ska upphöra, börja med att få stopp på killars våld mot tjejer. Och för det finns det egentligen inga tydliga mål eller strategier tagna av riksdag eller regering. Rapporten sammanställer de besök, samtal, kontakter man har haft med både våldsutövare och våldsoffer. Det är en omskakande läsning som man kan sammanfatta med orden: att behovet var så stort hade vi inte kunnat förvänta oss eller föreställa oss. Den här rapporten tycker jag har kommit lite i skymundan av covid-19. Men jag tror mig veta att ministern har träffat stiftelsen som står bakom den här sajten. Och jag är nyfiken på hur det samtalet gick och vad ministern har för planer framöver för att motverka det här. Tack.
Tack. Statsrådet Åsa Lindhagen, Miljöpartiet. Tack, herr talman. Jag vill verkligen tacka riksdagsledamoten Helena Wilhelmsson för att du lyfter den här frågan. Därför att en väldigt viktig del är ju här att vi har inte pratat tillräckligt mycket om precis det problem som du lyfter. Om killars våld mot unga tjejer. Och då handlar det inte om oskyldiga tonårskonflikter, utan det handlar om grovt våld. Och det är väldigt tydligt också i den rapporten. Och det här behöver vi ta på mycket större allvar. Vad finns det för stöd för de här tjejerna? Vad finns det för insatser för att få de här killarna att sluta utöva det här våldet? Jag tror vi har väldigt mycket kvar att göra. Jag tror att en väldigt viktig del i det är precis det vi gör just nu här. Vi i politiken behöver uppmärksamma den här frågan mycket mer. Och jag har ju haft ett möte, precis som riksdagsledamoten har hört, med 1000 möjligheter. Och vi har diskuterat den här rapporten. Och vi behöver ha med oss det här perspektivet i de uppdrag vi ger till exempel myndigheter, i det arbete vi gör nu med på olika sätt flytta fram positionerna i våldet. Där behöver den här frågan lyftas mer. Det var ju väldigt tydligt i det mötet också. Tack. Tack, Helena Wilhelmsson. Tack så mycket. Ja, nej, men jag läser in det ministern säger, att vi behöver ta gemensam krafttag mot det här. För jag håller med, om man inte pratar om det här problemet så finns det ju inte. Och helt uppenbart, och det är ju så att det finns ju ett antal förslag som 1000 möjligheter själva har tagit fram i den här rapporten, 10 åtgärder. Där nämns ju bland annat rättsväsendet, man behöver identifiera, man behöver jobba med brottsförebyggande. Där nämns socialtjänsten och inte minst skolan, att man ska ha porrkritiska samtal. Hur tänker ministern om det och uppdraget kring den nya sex- och samlevnadsundervisningen just när det gäller porrkritiska samtal? Tack, statsrådet Åsa Lindhagen. Tack så mycket, herr talman. Ja, vi pratar mycket om det förebyggande arbetet, så pratar vi inte minst om skolan. Men här behöver vi också prata om att vi har våldsutövare bland väldigt unga människor. Och där träffade jag en forskare nyligen till exempel som beskriver vad har vi för insatser till exempel riktat mot de här killarna. Vi tänker att det handlar om äldre vuxna, äldre kvinnor och äldre män som utövar våldet. Så att det är väl en viktig del att se hur kan vi få de här killarna att sluta slå. Men alltså, det finns så mycket vi behöver säga. Sex- och samlevnadsundervisning är såklart jätteviktig. Men jag tror vi behöver fortsätta. Jag behöver mer än 30 sekunder. Tack. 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 Det får man inte idag. Karin Rågsjö, Vänsterpartiet. Därefter Gudrun Brunegård, Kristdemokraterna. Herr talman, min fråga går till statsrådet Lena Micko. 50% av de som avlidit av covid-19 har bott på äldreboenden. I mars månad var ungefär 40% av alla inom den kommunala hemtjänsten, äldreomsorgen i Stockholm, visstidsanställd med timlön. Och samma månad för ett år sedan var det exakt samma siffror, rapporterar Ekot häromdagen. Timvikariernas alla inhopp, omräknat till heltid, visar att under 2019 så utfördes 23% av allt arbetad tid av en timvikarie inom just den kommunala äldreomsorgen i Stockholm. Och det finns många liknande exempel runt om i Sverige. Herr talman, hur kan vi få kommunerna och de privata aktörerna att sträva efter utbildad heltidsarbetare inom äldreomsorgen? Det gäller både resurser och utbildning. De som byggde landet ska ha en värdig äldreomsorg. Tack. Statsrådet Lena Micko, Socialdemokraterna. Tack, herr talman, och tack Karin Rågsjö för en viktig fråga. Det är helt klart att vi alla nu har fokus på hur vi behöver förbättra äldreomsorgen. Vårt land genomgår en allvarlig kris och det är högst grad så viktigt att säkra liv och hälsa. Och det här behöver vi hjälpas åt med. Och det är ju ytterst när det gäller äldreomsorgen så är det kommunerna som har ansvar för det. Och här måste staten och kommunerna samarbeta. Men jag skulle också vilja lyfta att parterna har ett gemensamt ansvar. Arbetsgivarna och de fackliga organisationerna. Det kommer att behöva diskuteras naturligtvis resurser till äldreomsorgen. Men jag skulle också vilja säga när det gäller arbetsvillkoren så är det högsta grad så att strävan över att omvandla tjänster. Det var också någonting som både regeringen och även dåvarande ledning på SKR arbetade med under förra mandatperioden. Och det spelar så stor roll att vi får bättre arbetsvillkor. Så jag hoppas verkligen att det här arbetet ska förstärkas. Tack, Karin Rågsjö. Herr talman, vi hoppas att det här blir en snabb process. Det handlar ju både om resurser, utbildning och strukturer inom äldreomsorgen. För det här är ju en process vi har kunnat se flera år. Det är ingenting nytt, utan strukturerna har ju varit precis så här väldigt länge. Så min fråga, herr talman, är hur lång tid ungefär kan vi räkna med så att till dess att vi har en mer värdig äldreomsorg i Sverige? Tack, statsrådet Lena Micko. Tack, herr talman. Jag tycker att frågan
ytterst också handlar om jämställdhet. Vi har under lång tid accepterat att det har varit helt olika villkor för de kvinnor som framförallt jobbar i äldreomsorgen jämfört med de män som finns i industrin tillbaka. Och det är verkligen dags att vi prioriterar det här och ser till att vi hjälps åt med det. Det ser ut i många kommuner så att man också prioriterar där man jobbar allt mer att uppmärksamma det här. Men det behöver också staten göra på olika sätt. Tack. Gudrun Brunegård, Kristdemokraterna. Därefter Roger Haddad, Liberalerna. Tack, herr talman. Min fråga går till Isabella Lövin. Coronakrisen har slagit hårt mot vårt samhälle. En av de första sektorer som påverkades var flyget. Sverige är ett av Europas ytan största länder. Och flyget är en livsnerv för stora delar av landet. Ganska snart gick regeringen in med ett stödpaket för att hålla liv i strategiskt viktiga regionala flygplatser. I stödpaketet har man dock som vanligt glömt bort sydöstra Sverige. Kalmar Öland Airport är av EU-kommissionen utpekat som den enda särskilt viktiga flygplatsen på södra Sveriges fastland. Med markbunden kollektivtrafik är det i stort sett omöjligt att ta sig till Kalmar, Stockholm tur och retur på en dag. Flyget var avgörande för att lokalisera e-hälsomyndigheten till Kalmar. Flera tusen ytterligare arbetstillfällen befaras försvinna om flyget läggs ner. Kommer regeringen att komplettera listan på prioriterade regionala flygplatser så att även sydöstra Sverige får chansen att överleva coronakrisen? Tack. Miljö- och klimatminister Isabella Lövin, Miljöpartiet. Tack, herr talman, och tack Gudrun Brunegård för frågan. Det råder ingen som helst tvekan om att den bransch som allra tidigast drabbades av coronakrisen var flyget. På grund av de restriktioner som har införts, inte bara av Sverige utan av EU och världen i stort. Och det här är en stor påfrestning och dessutom så har vi ju en rådande rekommendation att inte resa i onödan över landet. Regeringen har då gått in och upphandlat trafik till ett fåtal destinationer. SAS meddelade också att man återupptar kommersiella trafiken till Kiruna, Luleå och Umeå. Och där befinner vi oss nu och vi kan inte göra ytterligare utfästelser i det här läget, utan nu får vi också avvakta och se hur krisen utvecklar sig i form av rekommendationer från Folkhälsomyndigheten och smittspridningen i landet. För det viktigaste är ju att vi ser till att smittspridningen begränsas så att vi klarar av den här krisen tillsammans. Tack, Gudrun Brunegård. Tack. Vid sidan av att själva flygplatsen är utan statligt stöd så har regeringen missat att även marktjänstgöringsföretagen behöver omfattas. Som det nu är räddar man SAS, samtidigt som de företag som hanterar start och landning riskerar att gå i konkurs. Situationen är akut. Regeringen behöver införa direkt stöd till icke-statliga flygplatser och ansvara för samhällsnyttiga transporter. Marktjänstföretagen måste få del av det nationella flygstödet. Vilket ansvar tar staten för hela flygsektorn, inte bara Swedavia och SAS? Tack, miljö- och klimatministern. Tack, herr talman. Regeringen har ju tagit ett väldigt stort ansvar för alla branscher som har haft en väldigt stor nedgång i sin omsättning, eller en omsättningsnedgång med 30%, där vi nu har annonserat ett paket på 39 miljarder i ett så kallat omställningsstöd. Och det finns ju väldigt många insatser som kan gälla alla företag som har problem, som också nedsatta eller borttagandet av arbetsgivaravgifter och en mängd möjligheter till lån och så vidare för att klara denna kris. Tack. Och det gäller alla företag. Tack. Roger Haddad, Liberalerna. Därefter Fredrik Stenberg, Socialdemokraterna. Tack, herr talman. Jag har en fråga till statsrådet Åsa Lindhagen som nyligen träffade civilsamhället för att följa upp situationen i de segregerade och mest utsatta områdena. Och för en vecka sedan så presenterade Liberalerna några förslag på hur vi ska stärka skolan, inte minst i de här områdena, dels generellt men också med fokus på de här utsatta områdena där vi ser en alldeles för hög frånvaro av elever. Och tyvärr så bekräftades den här bilden igår när SVT gjorde en rapport där man visar att det inte bara den här nationella siffran på 20% frånvaro, utan vi har kommuner på 30, 40 och 50% frånvaro bland elever i synnerhet i de här segregerade och särskilt socioekonomiskt utsatta områdena.
Och med anledning av det så vill jag fråga statsrådet om hon samlat har något att avisera för att förbättra den här situationen och öka närvaron bland annat i skolan. Tack, statsrådet Åsa Lindhagen, Miljöpartiet. Tack, herr talman. Ja, och tack riksdagsledamoten för väldigt viktiga frågor. Det blir ju väldigt tydligt också i den här krisen som vi befinner oss i hur olika människor drabbas, utöver förstås hur människor drabbas av själva sjukdomen som är oerhört allvarligt hot mot människors liv och hälsa. Och där vi ser hur barns uppväxtvillkor, inte minst som riksdagsledamoten lyfter, skolan som är så oerhört central, är det förstås en väldigt stor utmaning och ett problem att vi har de här frånvarosiffrorna som beskrivs. Och jag vet att det är en fråga också som utbildningsministern förstås är väldigt engagerad i, för det är klart att det här slår hårt mot barns möjlighet att ta till sig kunskap om man inte är i skolan, det säger sig självt, och det är ju något av det viktigaste vi har i barns liv. Så att det här är ju en fråga som är oerhört viktig också för utbildningsministern, och ja, jag vill tacka för att Roger Haddad lyfter också de här frågorna som bland det viktigaste som finns i ett barns liv. Tack, Roger Haddad. Herr talman, de här områdena som vi pratar om socioekonomiskt, de har ju redan tufft om man tittar på arbetsmarknadssiffror, ohälsotal, psykisk ohälsa. Vi ser det nu under pandemin, tillgång på digitala verktyg. Vi ser hur vuxna inte nås alltid av den information som Folkhälsomyndigheten med allt vad det kan innebära. Men det får särskild konsekvens och negativ konsekvens under många år framåt när det gäller just skolelever. Och det kan vara uppdrag som vi har föreslagit till Skolverket eller till socialtjänsten eller till familjecentraler. Och där hade jag en fundering om statsrådet hade någon plan och åtgärder. Tack. Där. Tack, statsrådet Åsa Lindhagen. Tack, herr talman. Vi har ju ett långsiktigt arbete. Regeringen har ju en långsiktig strategi för att motverka och minska segregation i samhället. Och det omfattar ju många olika områden. Det finns ju ingen quick fix. Det handlar om bostadsfrågan, arbetsmarknadspolitiken, brottslighet, civilsamhället är en viktig del i det här. Så det är flera olika områden. Det arbetet måste ju fortlöpa. Men det blir väldigt tydligt i den här krisen hur det slår mot människor. Och jag tror också att civilsamhället är en väldigt, väldigt viktig del i det. Men vi behöver prata mer om, inte minst förstås, jobben, hur människor ska kunna fortsätta och ha en inkomst. Tack. Vi också ser att det slår extra hårt mot de här områdena, och det är väldigt allvarligt också för det människornas situation. Tack. Fredrik Stenberg, Socialdemokraterna, därefter Mats Berglund, Miljöpartiet. Tack, herr talman. Min fråga går till statsrådet Lena Micko. Nu i dessa coronatider är det många som är oroliga. Oroliga för ekonomin, men också oroliga för hälsa och liv. Vi ser nu hur vissa företag utnyttjar den här oron genom att försöka sälja produkter som sägs hjälpa mot coronaviruset. Det är helt oacceptabelt att vissa företag skor sig på människors rädsla. Och jag undrar därför, vad gör regeringen för att motverka dessa företag och för att skydda konsumenterna? Tack. Statsrådet Lena Micko, Socialdemokraterna. Tack, herr talman. Fredrik Stenberg lyfter en väldigt viktig fråga. För det första så vill jag säga att jag tycker det är oerhört cyniskt att utnyttja krisen som vi har på detta sätt. Och för det första så kan, och för andra så kan man också säga det att verkligen hävda att någonting hjälper mot coronasmittan. Då måste man också verkligen ha prövat det här medicinskt och att Läkemedelsverket har godkänt detta. Och det har inte skett i de fall som man har upptäckt, och det här är också någonting som då ska prövas, att man bryter mot lagar och regler. Och det har stor betydelse att vi också får prejudicerande fall, att vi kan säga att det här är inte okej att göra. Och det är jätteviktigt att vi som regering och jag som ansvarig statsråd tar ansvar för det. Men människor måste också anmäla när man ser det här. Tack, Fredrik Stenberg. Tack, statsrådet. Det låter verkligen som regeringen tar frågan på allvar. Och det är ju en slags desinformation. Och en följdfråga som jag har, det är om statsrådet känner till något informationsinitiativ i just den här frågan som pågår. Rent generellt så tycker jag att Folkhälsomyndigheten arbetar mycket bra med information om smittspridningen. Men just konsumentperspektivet, känner statsrådet till någonting i den delen? Tack, statsrådet Lena Micko. Tack, herr talman. Ja, Konsumentverket arbetar med att också informera om vad som händer och tar hänsyn då till också det som Folkhälsomyndigheten har upptäckt, och det spelar stor roll. Men jag skulle också vilja säga att Allmänna reklamationsnämnden kommer ju ha en stor roll när man också beskriver och driver fall som visar att man bryter mot lagar och regler. Så jag hoppas att det ska ha betydelse.
Tack. Mats Berglund, Miljöpartiet. Därefter Jessica Rosenkrantz, Moderaterna. Tack, herr talman. Min fråga går till statsrådet Lindhagen, jämställdhetsministern. Runt om i vårt land så finns barn som är rädda för sina föräldrar, rädda för sin pappa. Hundratusentals barn växer upp i Sverige där det förekommer våld. Det här våldet kan ju se olika ut, men vanligast är våld från en pappa riktad till en mamma. I många år så har inte minst kvinnorörelsen talat om de problem som finns när det gäller vårdnadstvister och beslut om umgänge och boende. Att det till exempel kan vara en nackdel för en kvinna att lyfta förekomst av våld mellan föräldrarna i rättsprocesser. Eller att man inte tar hänsyn till våld när man bedömer om en part ska få vårdnad eller umgänge. Det här är ett stort problem som går långt bortom den enskilda familjens angelägenhet. Det är en politisk fråga. Det påverkar kvinnor och barn i vårt land. Så min fråga till statsrådet är, vad gör regeringen åt det här problemet? Tack. Statsrådet Åsa Lindhagen, Miljöpartiet. Tack, herr talman, och tack riksdagsledamoten för en mycket viktig fråga. Jag har ju själv tagit del av larmrapporter från forskare, socialarbetare, kvinnor- och tjejjourer som lyfter en oro när det finns barn som vi inte lyckas skydda. Vi pratar mycket nu om den starka föräldrarätten i Sverige, och den slår ju igenom på många olika områden. Vi har oerhört tragiska fallet med Lilla hjärtat. Vi har också barn som drabbas av vårdnadstvister som vi vet far väldigt illa, och så har vi barn som befinner sig i familjer där det förekommer våld, och där jag får höra berättelser om barn som mot sin vilja tvingas umgås med en ofta då pappa som kan ha utövat våld både mot barnet och mot kvinnan. Och det är förstås en oerhört viktig fråga som jag tror att vi kommer behöva titta närmare på. Hur ser det ut för de här barnen i de här familjerna? Lyckas vi skydda dem? Sätter vi barnets rättigheter före föräldrars rättigheter? Eller finns det barn som vi sviker i det här samhället? Det behöver vi prata mer om. Mats Berglund. Ja, tack, herr talman, och tack statsrådet för svaret. Mycket av det här handlar ju om barn och hur vi ser på barn. Barn är inte föräldrarnas ägodel. De har egen rätt till trygghet och omsorg. Vårdnadstvister och umgängstvister är tragedier. De kan påverka alla inblandade väldigt negativt. Men allt för ofta så avstår vi från att se just barnen påverkas av till exempel våld i hemmet. Så min fråga blir då, vad kan vi göra åt det? Tack, statsrådet Åsa Lindhagen. Tack, herr talman. Vi behöver göra mycket mer för att skydda barn mot våld i det här samhället. Och det är förstås så att barn far oerhört illa av att utsättas för våld, men de far lika illa av att uppleva våld i hemmet. Pappas våld mot mamma är oerhört skadligt för barn. Och då är det ju också förstås så att om vi har haft en vårdnadstvist och där vi ser att barnet riskerar att fara illa av att umgås med den ena föräldern, då är det så att då måste vi sätta barnets rättigheter främst. Det är det som måste gälla. Där Tack. Har vi, tror jag, en del kvar att göra i Sverige. Tack. Jessica Rosenkrantz, Moderaterna. Därefter Tobias Andersson, Sverigedemokraterna. Och från och med nu så blir det alltså inte möjligt att ställa någon följdfråga. Tack, herr talman. Svensk detaljhandel lider svårt av coronakrisen. I ljuset av det är det bekymmersamt med regeringens förslag om en skatt på kemikalier i kläder och skor. Den riskerar slå hårt mot redan pressade modeföretag, som dessutom ofta är i global framkant vad gäller just hållbarhet. Exemplet med skatten på elektronikprodukter avskräcker. Försäljningen från svenska företag har tappat, medan konsumenter via näthandeln fortsätter handla varor från andra länder med begränsad eller ingen miljönytta som följd. Nu riskerar regeringen att göra om samma misstag med kläder och skor, dessutom under brinnande kris. Har regeringen dragit några slutsatser kring den aviserade skatten givet krisen och det pressade läge som den svenska detaljhandeln nu befinner sig i? Och min fråga går till statsrådet Lövin. Tack, miljö- och klimatminister Isabella Lövin, Miljöpartiet.
Tack herr talman och tack Jessica Rosencrantz för frågan. Det är ju så att vi har en klimatkris. Vi har också en kris vad det gäller biologisk mångfald och kemikalier och skräp som sprids i vår natur. Och här behöver vi ha styrmedel för att styra producenterna mot miljömässigt hållbara sätt att producera. Kemikalieskatten har varit ett bra verktyg för att faktiskt sätta ett högre pris på de produkter som är tillverkade på ett oansvarigt sätt och därmed premiera de som tar ett miljömässigt ansvar vid produktionen, vid källan. Och det sker ju ofta också i utvecklingsländer. När det gäller den föreslagna skatten på kemikalier i textilier och skor så är det ett sätt att premiera de som producerar på ett hållbart sätt. Och vi har mycket att göra i den delen om vi bara tittar på utsläpp av kemikalier i vår natur och där också inte minst mycket Tack. Kommer från våra kläder. Tack. Tobias Andersson, Sverigedemokraterna, därefter Peter Hellander, Centerpartiet. Herr talman, det råder delade meningar om hur denna pandemi uppstod, men vedertaget är att avsändaren var Kina, som initialt tycks ha mörkat det. Antingen uppstod det på grund av bristande kompetens i ett laboratorium eller så var det att åter de kinesiska våtmarknaderna som var boven. Oaktat vilket är det uppenbart att dessa marknader, fyllda med utrotningshotade djur såväl som hundar, fladdermöss och ormar med mera, är ett globalt problem. Som om djurens lidande inte vore skäl nog för att de ska stängas så utgör de även en tickande bomb för framtida virus. Herr talman! Kommer utrikeshandelsministern, givet detta, fördöma Kinas kommunistparti för det lidande de orsakat världen och inom det internationella samfundet verka för att stänga våtmarknaderna? Tack. Tack, statsrådet Anna Hallberg, Socialdemokraterna. Tack, herr talman. Och tack, Tobias Andersson, för frågan. Uppkomsten av covid-19 är ju fortfarande en diskussion kring och orsakerna, det finns en spekulation kring orsakerna. Det här är en möjlig uppkomst och det har ju varit flera andra länder har ju också haft andra inspel i ämnet. När det gäller Sveriges syn på detta så är det oerhört viktigt att vi har en hantering av djur, av uppkomsten av livsmedel och när det gäller alla former av hållbarhetsaspekter i vår handel. Och det också ställs allt mera krav på det i våra frihandelsavtal. Så jag ser att handeln är en avgörande plattform för att också ställa krav i det här avseendet mot Kina men mot andra länder också. Och den här typen av hantering av djur som Tobias Andersson beskriver, det ligger ju också naturligtvis i en viktig hållbarhetsaspekt där att kunna också från vår sida påverka och lyfta upp i vår utrikeshandel, bland annat med Kina. Tack. Peter Hellander, Centerpartiet. Därefter Jessica Thunander, Vänsterpartiet. Tack herr talman och min fråga går till statsrådet Lena Micko. Igår så träffade jag delar av SKR-gruppen och jag skickade även ut några frågor i social media om vilken fråga jag ska ställa till Lena Micko. Mm. Och jag fick ungefär 50 olika svar. Men det som återkommer hela tiden det är frågorna från kommuner och regioner om hur ska man kompenseras på grund av coronapandemin. Regeringen har ju utlovat en viss kompensation. Men alla företrädare för regioner och kommuner är mycket osäkra på vad det kommer att innehålla. Och en sa att beskedet om vad man kommer att kompensera kommer den sista november i år. Jag vill bara kolla att det kan stämma. Vi vet att kollektivtrafiken blöder med 1 miljard i månaden. Och regeringen vill att man ska hålla upp kollektivtrafiken för att folk ska kunna åka inte så tätt till jobbet. Och jag vet att det pågår möten också mellan SKR och regeringen i de här frågorna. Men kanske statsrådet kan ge lite klarare besked kring hur det ser ut framöver. Tack, statsrådet Lena Micko, Socialdemokraterna. Tack, herr talman. Och
Tack Peter Lande för en viktig fråga. Jag har ju varje vecka väldigt många samtal själv med kommunalråd och regionråd i landet och är väl medveten om de frågor som är aktuella. Och jag tror att vi kommer att behöva hjälpas åt på så många områden. Och samtidigt så har regeringen varit väldigt tydlig på att deklarera att allt det som handlar om de extraordinära kostnaderna för coronasmittan, det kommer regeringen att kompensera. Det har att göra med vård- och omsorgskostnader. Och sen när det här betalas ut och hur det ser ut, det är hela tiden det har vi ju fastställt, men det är också en diskussion med landet om hur det här fungerar i praktiken, och regeringen lyssnar alltid på det. Vi stänger inga dörrar. Och på samma sätt så skulle jag vilja säga att överhuvudtaget när det gäller fortsatta förutsättningar för att se till att vi har en bra lokal välfärd som är så viktig, så behöver vi också hela tiden dialog med sektorn, så är det några andra förändringar som behöver göras. Vi är alltid beredda att lyssna till det. Tack. Tack. Jessica Thunander, Vänsterpartiet, därefter Desiree Pethrus, Kristdemokraterna. Tack, herr talman. Min fråga går till miljö- och klimatminister Isabella Lövin. Det kommer ju en tid efter corona och vi har en chans att faktiskt ställa om samhället till ett hållbarare sådant, både när det gäller klimat, miljö och sociala villkor. Nu finns en unik chans att se till att investera i framtiden i en grönare, renare och schysstare framtid. Jag vill citera Isabella Lövin som skriver i Svenska Dagbladet: "I de handlingsplaner som näringslivet själva tagit fram och överlämnat till regeringen inom ramen för Miljöpartiets initiativ Fossilfritt Sverige finns en genuin vilja att investera tillsammans med staten för att göra stora teknikskiften. Detta samarbete behöver fördjupas och påskyndas." Nu är min fråga till miljö- och klimatminister Isabella Lövin: kommer regeringen att öronmärka statligt stöd för åtgärder enligt branschernas egna handlingsplaner inom ramen för Fossilfritt Sverige? Tack, miljö- och klimatminister Isabella Lövin. Tack, herr talman, och tack Jessica Thunander för en väldigt viktig fråga. Nu befinner vi oss mitt i krisen och regeringen fokuserar ju på att mildra effekterna av det här viruset. Men det kommer en tid efter krisen och vi behöver bygga en starkare ekonomi och ett mer motståndskraftigt samhälle. Vi har en annan kris som pågår just nu samtidigt, och det är klimatkrisen. Kopplat till den och annan exploatering av jordens resurser har vi också en kris för biologisk mångfald. Men regeringen har ju, och det är ju väldigt bra att vi har den grunden att stå på, redan satt igång arbetet med att planera framåt. Med hjälp av Fossilfritt Sverige så har vi 21 handlingsplaner från olika branscher för hur man ska ställa om till fossilfrihet. Vi kommer att kunna använda de planerna för att bygga Sverige starkare och få igång ekonomin igen. När vi behöver också få bort det som är ohållbart i vårt samhälle, och mycket av det har ju blottats under den här krisen. Bland annat vårt stora beroende av fossila bränslen. Tack. Desiree Pethrus, Kristdemokraterna. Därefter Arman Teimouri, Liberalerna. Tack, herr talman. Jag har en fråga till jämställdhetsminister Åsa Lindhagen. Och förra veckan så utlovade ju statsrådet 100 miljoner till olika ideella organisationer för att möta ökad utsatthet med anledning av utbrottet covid-19. Samtalen till kvinnor- och tjejjourtelefoner har ökat med cirka 30-40% den senaste tiden. Och det vittnar ju om ett behov av ett ökat stöd. Vi kristdemokrater välkomnar ett ökat stöd till kvinnorsjourer, men är oroliga för att det inte blir ett reellt tillskott. För tidigare så har ökat stöd från staten till kvinnorsjourerna dessvärre inneburit att många kommuner drar tillbaka sitt stöd. Så min fråga till statsrådet är hur hon ska se till att inte återigen blir ett nollsummespel när det gäller resurserna till kvinnorsjourerna. Och sen avslutningsvis, på Socialstyrelsens hemsida ska de söka de här bidragen, och jag har inte sett att det har kommit upp ännu möjligheten att söka pengarna, och det här brådskar. Tack, statsrådet Åsa Lindhagen, Miljöpartiet. Ja, tack till riksdagsledamoten för en väldigt viktig fråga. Och jag menar, det är ju fullständigt förstås oacceptabelt om det är så att vi skjuter till pengar från nationella nivån för att vi ska bekämpa mäns våld mot kvinnor, killars våld mot tjejer som vi pratade om tidigare, och så drar den kommunala nivån tillbaka sina resurser. Vi har ett kommunalt självstyre, men för mig är det i alla fall glasklart att de pengar som vi går in med, de ska gå till utsatta kvinnor, de ska gå till att bekämpa det här våldet. Så det vill jag bara vara väldigt tydlig med.
mer. Jag tror att vi är helt överens också om det över partigränserna. Och har ett stort engagemang generellt i politiken kring detta. Och det kan ju finnas också, det finns många kommuner runt om i Sverige som har ett jättestort engagemang också i de här frågorna. Så det är en viktig del att hålla koll på. Min prioritet har ju varit att vi ska ut de här pengarna så fort som möjligt, för det är då de gör nytta. Och nu ligger det och Socialstyrelsen tar in ansökningar, men vi har varit väldigt tydliga från politikens sida att det här är förstås, de här pengarna gör inte nytta i statens kassakista. De gör nytta när de har nått till kvinnor, tjejjourer och andra organisationer. Tack. Tack. Arman Teimouri, Liberalerna. Därefter Sultan Kayhan, Socialdemokraterna. Tack, herr talman. Jag har en fråga till statsrådet Hallberg. I ett samtal med företagare i Värmland beskrev han att besöket i Charlottenberg, där gränsarna mot Norge omsätter cirka 3 miljarder kronor varje år, att det var att stiga in som en dålig skräckfilm. Det var total död. I Strömstad i norra Bohuslän jobbar över 1400 personer inom handeln. Utan gränshandeln är det 1200 jobb som försvinner. Bara den norska gränshandeln omsätter ungefär 25 miljarder, vilket innebär ungefär ett tapp på 2 miljarder varje månad. Jag vet ju att frågan är väldigt komplex, men i den rådande situationen så behövs ju ett stärkt nordiskt samarbete. Och nu kommer det väldigt oroväckande signaler från Norge att de ska fortsatt stänga gränserna i ytterligare 2 månader. Så min fråga till statsrådet är vad regeringen och ministern kommer göra för att hitta en bra lösning på detta. Tack. Tack, statsrådet Anna Hallberg, Socialdemokraterna. Tack, herr talman, och tack Arman Teimouri för frågan. Ja, det här är en mycket dramatisk nedgång i gränshandeln och det här är en viktig näring för våra gränsregioner, precis som Arman Teimouri beskriver. Och därmed också en väldigt viktig och angelägen fråga för mig, både som utrikeshandelsminister och nordisk samarbetsminister. Samtliga nordiska länder är ju måna om att värna gränshandeln. I det här läget, när vi till och med militär på gränsen mellan Sverige och Norge, så är det en unik situation. Jag är väldigt oroad över det här. Jag har tagit kontakt med samtliga ministerkollegor, bett om att ha extra möten insatta för detta i Norden. Men jag kommer också ta direktkontakt med mina nordiska ministerkollegor en och en, och bland annat i Norge. Därför att jag ser också oroväckande tendenser att det här kan bli utdraget och vi behöver finna en lösning på frågan. Det är en svår fråga, men vi kan inte därmed låta bli att hantera den. Så att jag har varit mycket aktiv. Jag kommer behöva vara ännu mer aktiv kanske framöver för att försöka lösa upp den här frågan. Tack. Sultan Kayhan, Socialdemokraterna. Därefter Johanna Överbäck, Miljöpartiet. Tack, talman. Min fråga går till civilminister Lena Micko. Coronaviruset drabbar hela Sverige, men olika mycket och på olika sätt runt om i landet. Landets regioner och kommuner har också olika förutsättningar. Hur säkerställer regeringen att de beslut som nu fattas för att hantera smittspridningen tar landets olika förutsättningar i beaktande? Tack, statsrådet Lena Micko, Socialdemokraterna. Tack, herr talman, och tack Sultan Kayhan. Det är väldigt viktigt att verkligen lägga örat till marken och ta reda på hur det verkligen ser ut runt om i vårt land. Och här spelar länsstyrelserna en stor roll. De är statens förlängda arm runt om i landet och de sammanställer hela tiden regelbundet aktuella lägesbilder för hur det ser ut. Och tillsammans med kommunerna, tillsammans med hela samhället, alla aktörer, företag med flera, så är det så att man också tittar på kritiska frågor som regeringen sedan har med sig i sin analys. Jag är väldigt glad över att det här samarbetet är så bra, fungerar bra. Och det här spelar så stor roll för att vi hela tiden också ska kunna fortsätta prioritera rätt vad som behöver göras. Och jag ser också i en framtid att det här är ett samarbete som jag hoppas ska verkligen förstärkas och leva vidare på ett bra sätt för hela vårt samhälle så att vi hjälps åt bra sätt. Tack. Tack. Johanna Överbäck, Miljöpartiet, därefter Johan Hultberg, Moderaterna. Tack, herr talman. Jag har en fråga till statsrådet Isabella Lövin. Och som ny ledamot i denna församling vill jag ställa en fråga som ligger mig väldigt varmt om hjärtat. En välfungerande skolgång är en av de allra viktigaste skyddsfaktorer som våra barn kan få. Utbildning och de sociala relationerna har en stor betydelse för alla barn, men särskilt för de barnen som kommer från tuffa villkor. Covid-19 har gjort att många elever varit hemma från skolan på grund av symptom, rädsla för smitta och ibland på grund av okunskap om vilka regler som gäller. I min hemstad Malmö så har ibland uppemot 40% av eleverna varit hemma samtidigt.
Jag är orolig för om tillräckligt har gjorts för att stötta de här eleverna som går sista året i grundskolan. Därför är min fråga till statsrådet Isabella Lövin. Avser regeringen vidta åtgärder som underlättar för dessa barn att avsluta grundskolan med godkända betyg och därmed bli behöriga till gymnasiet? Tack, miljö- och klimatminister Isabella Lövin, Miljöpartiet. Tack herr talman och tack Johanna Överbeck för en väldigt viktig fråga. Och vi befinner oss ju i en prövotid nu verkligen där då en hel del undervisning sker på distans för gymnasieelever. Men vi har behållit grundskolorna öppna. Men det är ju sant att särskilt i en del områden så är det väldigt hög frånvaro av eleverna. Dels för att man kanske har milda symptom men i en del fall också därför att föräldrarna känner en oro för att barnen går till skolan och kanske blir smittade eller man är orolig för själva pandemin. Och här har ju skolorna en väldigt viktig uppgift att informera om att, vad som gäller och att skolan är öppen. Och det är väldigt viktigt också att man erbjuder den hjälp som behövs för att man ska kunna ta sitt slutbetyg. Det är obligatoriskt för huvudmännen att anordna lovskola för dem som i 8:an och 9:an riskerar att inte bli behöriga till nationellt yrkesprogram i gymnasieskolan. Och utöver det så kan huvudmännen frivilligt anordna annan lovskola för elever och för det går att söka statsbidrag. Då har vi Johan Hultberg, Moderaterna, därefter Dennis Dioukarev, Sverigedemokraterna. Herr talman, coronaviruset har snabbt spridit sig över världen och skördat tusentals och åter tusentals människors liv, samtidigt som det orsakade en enorm inbromsning av världsekonomin. Ett annat virus som nu snabbt sprids och riskerar att få fäste under coronakriset är protektionismen. Det är ett allvarligt virus vars tullar och handelshinder särskilt riskerar att drabba ett litet exportberoende och öppet land såsom Sverige. Protektionismen är ett allvarligt ekonomiskt hot, men det blir också ett allvarligt hälsohot om tillgången till exempelvis läkemedel begränsas av handelsrestriktioner och fördyras av tullar. Även EU har dessvärre under coronakrisen bidragit till protektionism genom att införa exportrestriktioner gällande skyddsutrustning till länder utanför EU. EUs agerande riskerar att bidra till en farlig dominoeffekt. Nu måste Sverige därför slå näven i bordet och säga nej till exportrestriktioner. Kommer regeringen att göra det? Det är min fråga till utrikeshandelsministern. Tack. Statsrådet Anna Hallberg, Socialdemokraterna. Tack herr talman och tack Johan Hultberg för frågan. Ja, jag håller helt med om att coronakrisen har förstärkt de protektionistiska tendenser som vi såg redan före coronakrisen. Och de har även sökt sig in i EU. De handelshinder som har uppstått inom EU, det vill säga exportrestriktioner, har vi ju påtalat mycket tydligt. Dels bilateralt från min sida, ministrar emellan, men också gentemot kommissionen. Och kommissionen har varit väldigt tydlig i detta avseende att man inte accepterar dessa restriktioner. Men det är på den inre marknaden och vi gör allt för att få bort dem. Sen antar jag att Johan Hultberg också syftar på restriktioner mot tredje land. Och där har ju Sverige varit den allra starkaste rösten för att vi är ju i grunden emot den typen av restriktioner. För att inte helt förlora vår röst i detta så har vi gått med på de typen av restriktioner om de har begränsats och de förutsätter också att alla restriktioner på inre marknaden kommer att tas bort. De ska begränsas i tid och de ska begränsas i omfattning och där har vi nått framgång också i våra krav. Tack. Dennis Dioukarev, Sverigedemokraterna, därefter Jens Holm, Vänsterpartiet. Herr talman, efter mycket om och men och efter initiativ från Sverigedemokraterna, press från oppositionen, har regeringen äntligen gått fram med direktstöd till de många företag som lidit svåra omsättningsförluster i sviterna av covid-19. Dessvärre så har ju redan väldigt många i grunden livskraftiga företag inte bara gått under utan de har tillåtits att gå under med regeringens goda minne. Det förslag som regeringen presenterade på en pressträff förra veckan är högst nödvändigt och alldeles självklart, men det lämnar ändå en hel del frågeställningar i luften. Sverigedemokraterna föreslog direktstöd redan för en månad sedan, men regeringen har fortfarande inte levererat en proposition till finansutskottet att ta ställning till. Isabella Lövin, hur många företag räknar regeringen kommer gå under och gå i konkurs helt i onödan innan vi har stödet på plats? Tack. Miljö- och klimatminister Isabella Lövin, Miljöpartiet. Tack herr talman. Tack Dennis Dioukarev för frågan.
Vi har gått fram med historiskt stora stödpaket under en extremt kort period för att just rädda jobb och företag och människors livsuppehälle. Och det här är ju en så lång lista så att jag hinner inte med på en minut att räkna upp alla de stöd som vi har gått fram med. Men det handlar ju om både stöd till korttidspermittering så att man, ett företag ska kunna behålla sina anställda fast staten går in och betalar en stor del av den lönen, till borttagna arbetsgivaravgifter och olika stöd till både hyran och sjuklöneansvaret inte minst. Så enligt Konjunkturinstitutet så har vi alltså på detta sätt räddat 175 000 jobb. Hade regeringen inte gjort detta hade vi förlorat 175 000 jobb. Och vi är beredda att fortsätta stödja företag så att vi klarar jobben. Tack. Jens Holm, Vänsterpartiet, därefter Kjell-Arne Ottosson, Kristdemokraterna. Herr talman, jag skulle ha knyta an till den tidigare diskussionen om att vi befinner oss i en kris, men det här är också en möjlighet att ställa om till ett hållbarare samhälle. Och i synnerhet när vi går in med statliga stödpengar så ska vi självklart ställa krav på att företagen också presterar någonting för klimatomställningen. Och i Frankrike så ställer man nu krav på Air France där man går in med många miljarder i statligt stöd på minskade utsläpp och att Air France inte ska konkurrera med tåget på kortare sträckor. Och här i Sverige så har ju regeringen beslutat om 5 miljarder i ett stödpaket till flyget, varav 1,5 miljard till SAS. Och jag tycker, herr talman, inte att Maria Stockhaus riktigt fick svar på sina frågor kring flyget och klimatkrav. Så jag vill fråga miljö- och klimatministern, vilka nya krav kommer ni att ställa på flygsektorn när ni nu går in med stödpengar? Kan ministern ge ett konkret exempel på nya klimatkrav på flygbranschen? Tack. Tack, miljö- och klimatministern. Tack, herr talman. Tack, Jens Holm, för frågan. Svaret till Jens Holm är att i det akuta paket som vi har gått fram med kreditgarantier till flyget så står det i propositionen att regeringen förväntar sig att flyget ska ställa om till de klimatmål som vi har beslutat. Och det är inriktningen och där har vi ju ett gemensamt klimatmål som är beslutat här i Sveriges riksdag. Och samtidigt så ser vi ju hur flygbranschen fortsatt har en enormt svår situation just nu och jag utesluter inte att flygbranschen kommer att komma till regeringen med ytterligare önskningar om stöd. Och om och när de gör det, då kommer vi att ta den diskussionen, för det handlar ju om att flyget också långsiktigt ska ställa om för att klara klimatmålen och då är detta som sagt var ett tillfälle som vi inte kan då glömma bort de långsiktiga målen, utan då ska alla resurser sträva åt det hållet. Tack. Kjell-Arne Ottosson, Kristdemokraterna, därefter Isak From, Socialdemokraterna. Tack för det, talman. I slutet på april så presenterade Finansdepartementet ett förslag om att införa energi- och koldioxidskatt på vissa biooljor för värmeproduktion ifrån 2021. En skatt som kommer att leda till ökad användning av fossila bränslen och man räknar med ökade utsläpp på cirka 4600 ton CO2 per år. Regeringen erkänner själva att skatteförslaget kommer att leda till en ökad användning av fossila bränslen. Bioljor som är grödebaserade får då samma energi- och koldioxidskatt som sina fossila motsvarigheter. Det här händer då samtidigt som många aktörer i branschen nu håller på med och investerar i mångmiljonbelopp för att ställa om sina anläggningar till att de just ska kunna gå på biooljor. Anser miljö- och klimatministern att det är värdigt en regering som säger sig att föra en ambitiös klimatpolitik och inte ens pröva möjligheterna att få ett förlängt godkännande från EU-kommissionen om en fortsatt skattebefrielse för biooljor? Och när jag ändå har 10 sekunder kvar så vill jag och alla gränsbors vägnar få tacka handelsministern för att handelsministern gör allt det hon kan för att hålla öppna gränser mot Norge igen. Tack. Tack, miljö- och klimatminister Isabella Lövin, Miljöpartiet.
Tack herr talman och tack Kjell-Arne Ottosson för frågan. Från regeringens sida så vill vi använda skatteinstrumentet för att vi ska klara en omställning och klara klimatmålen. Vi har också i januariavtalet kommit överens om en grön skatteväxling på 15 miljarder och vi är inne i den. En del i den gröna skatteväxlingen har vi redan genomfört genom att ta bort nedsättningen av koldioxidskatt på fossila bränslen i kraftvärmesektorn. Det har bland annat lett till att kolkraftvärmeverket här i Värtahamnen i Stockholm har beslutat att tidigare lägga sin stängning. Så de stängde redan före jul på grund av den höjning som det innebar med att betala koldioxidskatt. Det här innebär ju också att det blir en mer rättvis konkurrenssituation mellan biobränslen och de fossila bränslen. Vi kommer att fortsätta arbeta för att se till att gynna det som är hållbart för klimatet, och där är ju biodrivmedel det och inte de fossila. Tack. Tack, Isak From, Socialdemokraterna, därefter Jessica Rosvall, Moderaterna. Tack herr talman. Riksdagen bereder nu EU-kommissionens meddelande om den gröna given. Den gröna given är en tillväxtstrategi som syftar till att ställa om EU:s politik till ett rättvist och välmående samhälle med modern, resurseffektiv, konkurrenskraftig ekonomi med netto nollutsläpp 2050. Vi socialdemokrater ser att den gröna given kan medföra stor klimatnytta och bättre konkurrensförhållande, inte minst för vår svenska industri. Men nu får vi oroväckande signaler om att både Sverigedemokrater här i Sveriges riksdag och flera konservativt styrda länder i EU vill skjuta på den gröna given. Vill helt omarbeta den eller ta bort den? Hur ser miljö- och klimatministern på möjligheten att genomföra den gröna given i ljuset av den skepsis som har börjat breda ut sig? Tack, miljö- och klimatministern. Tack herr talman och tack Isak From för en väldigt viktig fråga. För det här är en framtidsfråga, inte bara för Sverige och EU utan för hela världen och hela mänskligheten. Att vi klarar av att styra bort ifrån ohållbara produktionsmönster och beroende av fossila bränslen. Sverige driver ju på väldigt hårt för att den gröna deal, the Green Deal, den gröna given, ska vara i centrum för en grön återuppbyggnad eller en återuppbyggnad när EU-kommissionen också kommer att komma med räddningspaket för EUs medlemsländer. Det finns medlemsländer som har uttryckt sig väldigt skeptiskt till detta. Man tycker att ta bort det här nu. Nu tar vi bort också priset på koldioxid och bara ägna oss åt att återhämta ekonomin. Men det skulle vara verkligen att slösa bort både tid och pengar som vi inte har. Vi har en möjlighet att ställa om till något mycket mer hållbart, motståndskraftigt, som också kan ge både Sverige och EU konkurrensfördelar i en värld när vi ser att klimatkrisen bara blir större och större. Tack. Jessica Rosvall, Moderaterna. Därefter Ann-Kristin From Utterstedt, Sverigedemokraterna. Tack herr talman. EUs inre marknad är enormt viktig för Sverige, men inte bara för oss, utan det är en av EUs absolut viktigaste styrkor. Därför är det väldigt tråkigt att se hur EU misslyckades med att hantera coronakrisen inledningsvis. Istället för att värna den inre marknaden så såg vi många exempel på det motsatta. Jag behöver bara nämna Frankrike och Mölnlycke så vet ni vad jag pratar om. Alla jag har hört har beklagat det här, och trots det så är det fortfarande 10 länder som fortfarande har handelshinder. Och statsrådet sa nyss på en fråga här att Sverige har varit tydliga mot detta, men vi har inte sett resultat. Jag menar att EU måste se till att värna den inre marknaden och se till att motverka de protektionistiska agerande som vi nu ser. Handeln är lösningen, inte problemet. Jag vill fortsätta på den frågan som min kollega Johan Hultberg hade, för jag tyckte inte han fick svar. Då handlar det om exportrestriktioner, och min fråga, eller Johan Hultbergs fråga, var ju: kommer Sverige att säga nej nästa gång det här kommer upp? Vad är regeringens inställning till fortsatta exporthinder? Tack. Tack, statsrådet Anna Hallberg, Socialdemokraterna. Tack herr talman och tack Jessica Rosvall för två viktiga frågor. Vi börjar med den inre marknaden. Så är det ju precis så, jag håller helt med ledamoten om att det är helt oacceptabelt, och den inre marknaden har inte varit fungerande nu. De restriktioner som har funnits har ju Sverige kraftfullt agerat mot, både praktiskt bilateralt som jag nämnde, men också gentemot kommissionen. Vi ser att den möjlighet som finns för kommissionen att gå vidare, eller för ett enskilt land att gå vidare och anmäla detta till EU-domstolen. Det är en lång process, men vi ska inte backa för om det så är nödvändigt. Men vi måste också se till att det blir också en
press på de här länderna så att det blir snabba åtgärder och att vi inte bara avvaktar en domstolsprocess. Så att vi gör allt vad vi kan där, och jag ser att kommissionen också är på vår linje i detta. När det gäller restriktioner mot tredje land så har ju Sverige, som jag sa, varit en väldigt tydlig röst om det kommer ytterligare restriktioner i nästa beslut. Ja, det vill inte jag spekulera i, vi kommer att ställa oss till det, men vi har ju fått ner antalet produkter som omfattas och vi har fått det förkortat i tiden. Och min förhoppning och förväntan är att det inte ska finnas efter den här perioden av restriktioner. Tack. Ann-Kristin From Utterstedt, Sverigedemokraterna. Därefter Boriana Åberg, Moderaterna. Herr talman, antalet avlidna i covid-19 fortsätter att öka. Idag kommer siffrorna i vårt land med all sannolikhet överstiga 3000 personer. Den största delen av dessa är 70 år eller äldre, och hälften av dem bodde på ett särskilt boende. Regeringen har helt och hållet misslyckats med att skydda våra äldre från smittan. Det innebär att många just nu kvävs till döds på sina boenden utan tillgång till vare sig syrgas eller annan vård som de behöver. Jag vill fråga statsrådet Lövin, vilka åtgärder avser regeringen vidta för att stoppa smittspridningen och minska dödligheten orsakad av pandemin på våra äldreboenden? Tack. Tack. Miljö- och klimatministern. Tack, herr talman, och tack Ann-Kristin från Utterstedt för frågan. Och det är klart att vi alla känner en stor sorg över de dödsfall som sker just nu till följd av pandemin. Och den strategi som vi har försökt följa, som handlar om att skydda de äldre, så uppenbarligen så finns det brister i det som vi behöver också utvärdera. Och även kommunerna som ju har ansvaret för äldreomsorgen. Och några av de delar som vi kommer att behöva titta närmare på, det handlar ju om just utbildningen hos och kompetensen hos de som arbetar i äldreomsorgen. Deras arbetsvillkor så att de är rimliga, att man har fasta anställningar, att man har en kontinuitet i de man arbetar med. Och vi kommer naturligtvis att behöva utvärdera noga det som har hänt och dra lärdom av det. Tack. Boriana Åberg, Moderaterna. Därefter Åsa Eriksson, Socialdemokraterna. Sist i dagens frågestund. Talman. För en månad sedan lovade regeringen att Sverige skulle sätta igång med en storskalig coronatestning av befolkningen inom några veckor. Men inget har ännu hänt. Systematisk testning är en mycket viktig åtgärd i kampen mot viruset för att få veta hur omfattande smittspridningen är och för att begränsa den. Länder som har klarat sig väl, som exempelvis Taiwan och Sydkorea, startade tidigt med tester och smittspårning. Danmark har lyckats testa mer än dubbelt så många som Sverige. Norge, 3 gånger. Därför vill jag fråga vice statsministern Isabella Lövin, när kommer en storskalig coronaprovtagning av befolkningen i Sverige? Tack. Miljö- och klimatminister Isabella Lövin, Miljöpartiet. Tack, herr talman, och tack Boriana Åberg för frågan. Ja, i månadsskiftet mars-april så gav regeringen Folkhälsomyndigheten i uppdrag att ta fram en nationell teststrategi för att se till så att antalet tester ökas. Och vid det tillfället så testades cirka 12 000 per vecka. Och nu så ser vi hur antalet testade ökar vecka för vecka. Vecka 18 provtogs nästan över 29 000 individer. Och nu är det finns länder som har testat mer än Sverige, men det finns också länder som har testat mindre. Men vi ska testa mer. Regeringen har skjutit till 1 miljard kronor för utökad testning. Det är inte brist på pengar som gör att testningen inte har ökat mer. Och vi avser att se till så att det ska fortsätta öka, så att man inte överhuvudtaget ska ha några begränsningar i detta. I synnerhet när det gäller samhällsviktig personal, personal på äldreomsorgen och så vidare. Tack. Åsa Eriksson, Socialdemokraterna, dagens sista frågeställare.
Tack så mycket, herr talman. Min fråga går till utrikeshandelsminister Anna Hallberg. Vi har inte bara en smittspridningskris i världen. Vi har också en ekonomisk kris som till stora delar beror på stora problem i vår utrikeshandel. Och vi har, precis som vi har tidigare idag, sett problem på EUs inre marknad. Vi har problem inom världshandelsorganisationen och vi ser en ökande protektionism. Och sen har vi Sverige som alltid är starka frihandelsvänner och väldigt exportberoende. Så min fråga till statsrådet är hur statsrådet ser på frihandelns möjligheter post-corona och vad regeringen gör för att bidra till att få igång den internationella handeln igen. Tack, statsrådet Anna Hallberg, Socialdemokraterna. Tack, herr talman, och tack Åsa Eriksson för frågan. Ja, som jag sa tidigare, coronakrisen har ju verkligen förstärkt de protektionistiska tendenserna vi såg före krisen. Vi hade stor utmaning i handeln före krisen. Nu har de förstärkts både i EU och globalt. Och det här är väldigt oroväckande. Jag är också orolig för att man nu säger att man ska flytta hem produktionen, man ska handla mindre och man ska sluta sig inom respektive land. Det är inte lösningen. Lösningen är att handla mer och ha öppna gränser. Och att ha en rättvis och fri handel, det är fortfarande helt avgörande även efter krisen. Annars så stannar hjulen och det dessutom missgynnar utvecklingsländer och länder som inte då får förmågan att resa sig ur fattigdom. Så att ja, det handlar också om solidaritet här, att vi ska ha en öppen och fri handel. Och då handlar det också om att EU och vi som ett land inom EU måste agera på den globala och internationella arenan. Inte minst genom WTO som måste stärkas nu. Som var i kris innan pandemin och som är ännu djupare kris nu. Så nu får vi ta nya tag även på den globala arenan. Och där ska Sverige vara en mycket tydlig och stark röst. Tack. Tack. Då var dagens frågestund slut. Jag ber att